Vi har haft ett litet problem med att varje gång vi tvättar och tvättmaskinen tömmer ut vatten så tömmer den ut vatten på golvet. Och jag vet inte varför. Där är väl stopp någonstans. Så jag har försökt fixa det. Men det är jättesvårt att liksom så här komma åt bland alla rören. För att här är inte mycket plats. Alltså mellan duschen, duschdörren som man inte kan flytta på. För att det är en sån här fastbyggd, äcklig jävla duschkabin. Och då avståndet mellan tvättmaskinen. Alltså det är så här. Det är så här. Jag kommer inte in där. Så man kommer inte riktigt åt. Det går heller inte att flytta på hela den här grejen. För att den väger så himla mycket. Alltså toaletten är precis här. Så att jag kan heller inte flytta den längre hit här. För den står redan i toalettstolen. Så det handlar om väldigt lite utrymme. Och sen, jag vet inte vad man ska göra. Så jag bara, nej, nu är jag trött på det här. Nu felanmäler jag det här. Gjorde det igår. Får tillbaks ärendet idag där det står, vänligen rensa låset. Detta ingår i hyresgästens uppgift. Hyresvärdar är liksom så här, sätt inte upp tavlor. Det skadar väggen. Men operera ett helt jävla avloppssystem. Det får man lov att göra. Ni kan nog fortfarande höra på min röst att jag är ganska täppt och så här. Jag är fortfarande ganska trött och så här. Men det är liksom inte alls på den nivån som det var innan. Och jag har varit sjuk ganska länge nu. Det jobbigaste är att jag bara så här, jag hostar väldigt mycket och har gjort väldigt länge. Men så var det senaste gången jag var förkyld också. Jag hostade ju typ i 2 månader efter. Och jag har varit lite så här, alltså nu under tiden jag har varit sjuk. Alltså jag hade kunnat vlogga, men liksom hur kul är det att titta på? Och då tänkte jag bara att det är lika bra att bara skita i det. Och så får det bli någon dag när det inte kommer upp någon vlogg. Och sen så får jag komma tillbaka när jag känner mig bättre. Jag är fortfarande lite så här seg och ja, som ni vet, som man är när man har varit sjuk. Jag kanske inte är den mest piggaste och gladaste här i världen. Frukost! Kom då! Det här är Sebbes yoghurt. Jag är ingen yoghurtälskare. Så här är inte så gott. Och jag tror att den här granolan som jag la på, den är nog 5 år gammal. Ångrar alla mina livsval. Jag vill göra lite ändringar i maten som jag äter. Jag vill börja äta så mycket växtbaserat som möjligt igen. Jag kommer inte sträva efter att äta liksom 100% växtbaserat. Jag tror liksom inte det är bra för mig. Det är inte bra för mitt psyke. Det har tagit mig hur många år som helst att jobba bort rädslan för viss mat. Jag vill liksom inte hamna på ett ställe igen där jag liksom är rädd för att äta vissa saker. Rädd för att tillaga min mat på ett visst sätt. Där liksom det jag äter liksom konsumerar hela mitt liv och hela mitt liv och allting jag tänker på bara är mat. Jag vill liksom inte leva ett sånt liv. Det är inte roligt och det är inte bra för någon. Så jag är väldigt noga med att jag liksom så här inte ska förbjuda mig själv att äta vissa saker. Jag tycker liksom redan att jag äter liksom hälsosamt och bra mat. Äter mycket liksom grönsaker och så. Men det kan helt klart bli bättre. Jag vill liksom, istället för att jag till exempel när jag gör en måltid använder mig av kanske typ, alltså så här färdiga veggoprodukter. Typ en veggoschnitzel eller en cornfilé eller något sånt här i typ en gryta eller som tillbehör i min mat. Istället för att äta det så vill jag istället äta exempelvis tofu eller om jag kanske gör någonting med bönor. Och jag har pratat lite innan om att jag
mer ville ha in färska grönsaker. Alltså grönsakerna är enkelt, för då gör man liksom bara en sallad till maten. Men frukten har varit jättesvårt för mig, för att som jag har sagt innan, jag har jättesvårt att komma ihåg att jag ska äta under dagen. Att då komma ihåg att jag ska äta en frukt också, det, alltså, det funkar inte. Jag har försökt nu i typ 3 månader och jag äter inte mer frukt för det liksom. Så det jag har kommit fram till är ju att jag behöver lägga till den här frukten i mina måltider som jag redan äter. Något som jag också så här vill tänka på med maten som jag äter, det är att äta mycket mat som är bra för tarmfloran. För att alltså, jag har mycket problem med min mage, det har jag alltid haft. Jag har alltid haft mycket ont i magen, jag blir väldigt lätt uppsvälld, min mage blir liksom uppsvälld varje dag och har alltid blivit. Så lite det man vill leta efter då, om man vill hjälpa tarmfloran lite. Så till exempel mjölksyrabakterier. Det finns ju också kosttillskott man kan ta. En kosthållning med mycket kostfiber, lite fett och animalisk protein. Nu äter jag ju inte det, så det är inget problem för mig. Jag äter fisk ibland liksom. Så jag har faktiskt redan planerat ut alla måltider för nästa vecka. Till frukost så kommer jag äta kefir. Och jag har faktiskt aldrig testat det innan. Som jag har sagt flera gånger innan, så är jag ingen så här yoghurt eller fil person. Jag tycker inte det är så jättegott. Men jag tänkte att jag ska börja äta kefir med lite frukt på och ägg till. Sen till lunch så ska jag ha något så sjukt gott. Misosoppa. Alltså det är så gott. Och miso-pastan är ju fermenterade sojabönor. Så det är jättebra. Och till det så ska jag ha lite ris. Sen till middag så ska vi ha rotsaker. Sen ska vi ha kyckling till och sås. Och så ska vi ha en sallad. Och i salladen så ska jag ha bönor i, som jag har tänkt att jag ska typ rosta i ugnen med lite kryddor och sånt här. Och sen så har jag tänkt att jag ska ha en grön ärthummus till. Sen till kvällsfika så har jag tänkt att jag ska äta havregrynsgröt. Alltså jag har så svårt för det, för att jag hatar konsistensen. Men jag brukar inte vara så himla jättehungrig på kvällen, och eftersom jag ska gå och lägga mig så behöver jag ju heller inte alltså någon så här mat som ska hålla mig mätt länge. För jag vet att folk säger att havregrynsgröt är jättebra för att man ska vara mätt länge, men alltså jag tycker inte det. När jag äter havregrynsgröt till frukost så är jag mätt, eller inte mätt, så är jag hungrig igen efter en timme. Så jag tycker inte alls att det liksom har en mättande känsla länge. Så jag hatar att äta det till frukost. Men till kvällsfika tänker jag att det blir bra. Och så tänker jag att jag ska toppa det med banan och lite nötkräm. Och jag tänkte att jag ska göra nötkräm själv, för att jag har typ 10 kilo hasselnötter. Så det är min planerade matsedel framåt. Och för er som aldrig har sett en video om mig innan, så äter vi samma sak i en hel vecka liksom. Men jag har skrivit hela inköpslistan i alla fall på allt som jag behöver. En del grejer jag har redan hemma och så. Så det är faktiskt inte jättemycket jag ska handla. Och en sak som jag också försöker göra just nu, det är att jag försöker rensa frysen lite. Och även våra skafferi, för att vi har ganska mycket. Alltså frysen är proppfull i princip. Så där är ganska mycket att ta av. Jag behöver avrosta frysen också. Så det är en stor anledning. Men då sticker vi och handlar. Då ska jag visa allt jag köpte. Och för en gångs skull så hade de här stora påsarna av ris. De har varit slutsålda hur länge som helst. Ska vi köra typ grönsaker först. En pojolök, salladsmix, tomater, bananer, rödlök, rödbetor, gurka, champinjoner, potatis, ostbågar, ärtor, tahini, kefir,
det var extra pris på de här kryddorna, så jag köpte 2 stycken såna här spice mix till chili con carne. 2 förpackningar med tofu, fläskfärs, och det var faktiskt inte allt, jag skojar. Jag har köpt dricka också. Jag köpte läsk till Sebbe, och sen så hade de extra pris, den här kostar 7 kronor. Coca-Cola Zero med vaniljsmak. Och sen så köpte jag från Light. Det här är Cactus Apple. Inte testat denna. Så det var allt. Jag ska livestreama ikväll. Så jag måste fixa med det lite. Så, nu är allt fixat till livestreamen. Jag måste visa vad jag fick i Alla hjärtans dag present från Zeta. De här 2 rosorna i Lego. Så det kom liksom i en sån här förpackning, och sen så fick jag bygga ihop dem själva. Och sen så nu har jag ställt dem så här i en vas. Men så himla fina. Jag älskar ju Lego. Så det var verkligen så här perfekt. Så senare i framtiden, när här är lite finare, så ska de stå på en finare plats. Men just nu så har jag dem här bara. Jag har 3 bananer som så här håller på att snart bli gamla. De här väldigt bruna. Jag kommer inte hinna äta upp dem. Så jag tänkte att jag ska frysa in dem i små bitar. Så köpte jag mörkt choklad, så jag ska doppa dem i mörk choklad senare. Något som jag gjorde igår kväll här i köket, istället för att städa, för att städa är så jävla tråkigt, då organiserade jag en massa. Så här, i det här skåpet, här rensade jag ut, alltså jag rensade ut någonting typ. Jag har ändå ganska bra koll på vad vi har och sånt här. Och vi har inte så här jättemycket grejer. Jag är ganska noga med att bara köpa liksom mat och sånt här som vi faktiskt behöver. Just för att vi liksom, vi har inte världens mestaste plats. Det här köket är ganska, alltså det är inte, köket är inte litet, men förvaringen är väldigt minimal. Här är inte så många köksskåp och sånt, så vi kan inte ha så mycket saker. Jag gjorde lite bättre så att det ser lite bättre ut här inne. Och sen här så har jag även satt en lapp där jag skrivit upp allting som finns i skåpet, och så att jag liksom så här enkelt kan bara dra ett streck över om jag har tagit ut en påse av någonting och använt det. Så här inne blir jättefint. Sen här borta så lyckades jag också göra om lite, eftersom det blev mer plats där och jag körde ett annat skåp också. Då får vi nu äntligen plats med vår matberedare här inne. Innan stod den här uppe och det var inte så jättefint, och den fick knappt plats och den höll på att ramla ner hela tiden. Och sen sista skåpet som jag gick igenom, det är det här skåpet här. Och innan var hela den här hyllan full med massa matlådor, och det har jag velat få bort. För att jag har velat använda det här skåpet som skafferi. Jag har successivt liksom flyttat över matlådor till andra ställe. Och nu har vi så här plastmatlådor och kakburkar där. Allt får plats där uppe. Och sen så är då resten skafferi. Och så har jag liksom mer kunnat, ja men, sortera upp det lite bättre. Allt som vi har här. Jag glömde ju nämna det innan. Jag höll på med maten och sånt här. Men jag tänkte att jag skulle spela in en video där jag meal preppar. Så tänkte jag att jag ska visa er hur jag lagar allting som jag har planerat att jag ska äta då nästa vecka. Jag brukar ju göra matlådor på söndagar. Men jag tänkte, eftersom jag nog vill börja spela in när jag meal preppar. Jag gjorde ju det för typ ett år sedan eller något sånt. Och jag vet att det var många av er som tyckte om de videosarna. Men sen så slutade jag med det när jag började plugga. För att jag inte hade tid. Men jag tänkte att jag kan börja med det igen. Jag kanske inte gör det varje vecka. För att ganska ofta så här fastnar jag på maträtter. Och då äter jag liksom samma maträtt
under en längre period, och då kan det vara tråkigt att liksom behöva se samma maträtt bli gjord om och om och om igen. Men när jag har liksom så här nya, lite roliga recept som jag vill dela med mig av, så kan jag ju filma när jag meal... Prosit! Så kan jag filma när jag mealpreppar det, så kan ni få vara med på det. Blir du arg, Siri? Ja. Siri blir arg. Jag hade behövt fixa mina naglar, jag känner så här att det har så här gått av på vissa sidor. Så där liksom på tipparna. Jag hinner inte idag. Att jag så här tidsinställde den här livestreamen tidigt idag var inte bra, för att jag har inte kunnat göra någonting. Jag har legat i soffan och typ kollat upp i taket och bara, klockan är snart 8. Jag ska snart ha en livestream. Det var inte så smart. Och nu är klockan 10 i. Så jag tänkte jag ska bara ta lite dricka så jag har... Nu hoppas jag att man kan höra ljud i alla fall. Alltså jag spelar alltid med så här väggarna nere. Så kommer man ut här efter livestreamen och någon har spytt i soffan. Jävligt onödigt, Sebastian. Jävligt onödigt att du har ätit kattmat också. Siri, varför måste du spy på möbler som är svåra att torka av? Tror du vet att det är väder då? Jävla råtta. Den lilla spykatten. Spy på golvet nästa gång, tack. Alltså den här livestreamen gick jättedåligt, för... Alltså jag hade ställt in inställningarna innan så här med vilken mikrofon jag skulle använda och kamera och sånt här. Men det försvann när jag startade, så det var inget ljud och... Ja, det var bara skit. Men nu så ska jag felanmäla det här med maskinen igen, för att jag tog av det här låset som man skulle rengöra. Men tidigare person som har gjort det här har skruvat på den snett, så jag kan inte få, alltså jag kan inte få upp den, jag kan inte få av den här toppen. Den sitter stenhårt, och då kan jag heller inte rensa den, för att det är fullt med skit i. Det blir väldigt väldigt svårt, att jag kan liksom inte skölja igenom det, för det kommer inte igenom och jag får inte ut. Jag har fått ut en massa, men det är fortfarande massa i. Här är det, det är liksom påskruvat helt snett. Så det går, alltså jag har stått med handduk och allting. Och det är så sjukt äckligt. Fan, jag glömde ta på mitt pannband. Det är en sak som är så sjukt jobbigt när man är förkyld och så inte kan andas genom näsan. Det är att tvätta ansiktet. Alltså jag typ håller på och spyr varje gång, för att det känns typ som jag får så här jättemycket slem överallt. Och så typ håller jag på att kväva mig själv när jag ska stå som i vattnet. Och så jag bara... Jag typ drunknar i vasken. Men det får faktiskt vara allt för denna vloggen. Jag hoppas ni har tyckt om den. Glöm inte att lämna en kommentar. Och så ses vi i nästa video på min kanal. Hejdå.